Det var inte några mer än allt, tror jag. Snyggt fick du? Fick Jag vet två. Två? Ja. Símun, ta tur. Who messenger? Fucking Cracker Joe här. Little James. Shut the fuck up. Crackhorn. Jimmy. Crackhorn. Jimmy Crackhorn. Horn eller horn? Horn. Vad hade han så inte ens metal band. Vad där? I five circles. Oj, visst chance time. Det bara inte ju. Oh, Kan få med så släpper väck. Fuck man. hello. For fuck's It's sake. time to Vi så ofta lite hett. Hej, vad är det jag hade det? Okej, vet du om då är det? Slot machine. Jag hatar det. Vi som har pengar från Oxford. Halt det då. Just to fuck up your snare fucking machine. Jag minns att Varsågod, man visste alltid tänka att de spelar där. Ja, men hade han lyssnat gröt? Nej, see bara liksom real life. Det spelar så där, så visste tänka alltid. Så det kind of true så. Which lyssnar gröt då? Grönt? Ja, lyssnar tycker namn är gröt där man kan få det. Grönt? Men då väl. Hacks! 5 kronor bara. Vad är det? Ja, är det till att visst är det bättre tecken shota för det? No man. Ja, det är väl för ordlösa. Det nästa också gjort automatiskt så det. Och så bara fucking väck helt nytt. My turn! I don't even care. Stuck på Símun. Jävla stött nu från Símun. Ända pitch. Jag får tur mig köra själv från Símun eftersom man inte kör för mig. Han kör för Tack för mig. det, Levi. Han kör för mig. Jag vill ju att du har haft det stöttat. Ja, då är det så gott. Well, det är Andrias-ish, men ja. Well, jag skulle säga Grudge Peach, så tills löjligt här för honom. And Esbern is number one! Luigi. Hej, det vill jag haft en namn som börjar, så du bara också från ja, det gör det. Ja, det är äldre. Det är Larry. Levi. Ja, det är inte mycket. Det är också väldigt snabbt. Dude. Feelings. Det är en gång så jag mycket. Feelings hurt. Du hade Esbern. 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 Ja, Eitt. Jump skate. It's the books! Speciellt och så hoppar jag, I guess. Så det bär jag spär. Ja. Okej, så ser jag. Ska han så. Vad ska halta kontrollen? Det är dags för speedrunners. Yeah, baby! Speedrunners! Oh, baby! Baby. Aj, orkar How was I supposed to know? Símun! Jag vill se om jag ska tagga där. Just det, 20 kronor. Nej, 5 kronor. Det är så fucking kopplad nu. Oh, baby, baby. Inte shit nu. Så länge sedan jag hade spelat. Vilket är snäll. Fucking typ. Tomlen. Han är så rann med. Så att du lyckats Och sen smash. till hvis man playplackar i ett spel som man spelar till. Det är fucking bullshit. Du ser inte från mig på det. Jag klarar också ofta med ett dag. Jag hade upp spöden alltså inne man kan dodga. Ja, okej. Fight the power eller... Du ska ta en krona i chat, jo? Nej, jag är What? Nu förstår jag. Jag är fucking sign. sign. Det är grunden till affärer och till baser. Man passar. Går det färre spörsmålteckna skjutna? Det är lätt nära för en AD, men jag har alltid Peach det kanske framför. Kan ni välja vad väg inte? Nej, du först ut av rejan nu, är du som droppar. Du kommer till 20 kronor för affärer och köpa blåa helt. Det tar Peter. Nej, du försöker blåa. Du sa det här runt och efter. Fucking lägga mig inte. Kinda-ish. Gå så 20 kronor. Fucking Cracker Joe här. Han är så known as när. Ja,
Nej, det är inte färdigt. Utan så han färdigt som lägger på gör nu. Så alltså... Eller ugly connecta i och komma. Hur så folk kom ju ut alltså stöttna? Man ska gå bara fram. Ta och fyra inte det. Hur så ofta har vi just det? Annars, riktigt spårningar. Kan fuck fram på sjö för ut bausen så att det? Ena grader. All right. Annars vet jag. Man kan styra såna här, didn't you know? Did you know that now? Du ska upp det så får du som uppe där. Ja. Jag får fucka det upp. Ja, hopp det är första hoppet bara. Ja, det är hoppet så ger det för det. Jo, just att det kicksat vattest. Det är så känns det där akkurat headless-skrift. Man ständer för lunch. Ja, här. Bara fram. Load some money. Loads of money. Loads of cash. Loads of cash. Fuck, jag måste klara det akkurat. Alright. Finish! Start man här. Finito. Vad fuck gör jag där? Yoshi. Richest man alive. Fuck sake, Levi. Yeah, richest man alive counter. Fucking Richie Rich. Uh-oh. I didn't ask for this. Hon finns ju tvärför nu. Aldrig. Kväll? Ja. Aldrig? Aldrig. Var det så Hon som brukte därför jag lände här. Och nu brukte jag därför jag lände här. En tillpöring i bitchans. Hacks! Ja, han har varit skruv. Nu kommer det ökton. Castaways! Yes. Nej, jag går upp! Castaway. Okej, det får saker. Wilson! Då är jag så ytla! Så skit. I duschtajma då, i röver. Jag vet inte hur bra det är. Slunge. Här står jag här, Roger. To do a long cast, push hard. Inte vars långt ner och så. Push light. Ställ den ner så först då. Men hur ska det då? Ja, så hvis Skor synd ner och lägga så först då tar han som framar rätt. och hvis du gör Hur länk, så fuck läge? Släpp bara. då ska jag halta Du häller efter det som hon och så plagar det. Släpp jag? Ja, man ska halta. Du har short cast, push. Alltså, det kan Här ständer lightly. Och här ständer... lägger sig. Så släpper. Man släpper det så snabbt. What the fuck, Simon? Från ner efter. Ner till. Och släppa. Nej, släpp den ner. What the fuck, Donkey Kong? Från long game, shift advice. Game rules, to manager. Och så rotlar man för att ta in. Ja, Ja, det tänkte jag mening. Kika ett så då. Hold on. Det kanske bläck. Hold on. ja, man börjar från där. In this look up and down. Så jag ångrar Ikke så fram med den egen. Här ständer man bara flicka där och inte halta. Så hvis jag flickar neck. Ja, nu är det gana. Alright, så må det gå. Ut sen där för jag kan ställa stått och neck. Okej, vi finner det. Jag fucking annan. Åh, jag hade det. Okay, hvis man fucking flickar härst så var det det. Don't flick it too hard. I häsmen då. Fucking traver vi... Traver vi hunting. Oh baby, oh. Och här så very not jada mening. Hur fuck har det så lätt åter? Ja, alltså. Jag ska tro att jag sakar det. Jag bara... Oh, yes. Oh, I'm so happy. Nej, måste vara richest man alive. Jag vet, where's the richest man alive? Okej, man. Jag kan få det. Ja, Är det inte där? Jag tänker att det är som long snake. No! Esbern svarta. Esbern, fucking richest man alive. Fuck's sake. Yeah, jag fick kontrollen det minsta. No! Nej, vad försvinner? Fuck. Vad ska det spela? Jag sa inte det där. Jag tror inte jag går till det. Jag tror inte det. Andrias, tackar. What the fuck, Simon? Jag lägger buksen var skriven. Sorry, man. Vad bukar så skriver? Oh my god, så inte så akkurat Simon. Loads of money. Aggressiv. Akkurat Simon.
Vi är aggressiva. Plagt i kontrollaren. Jag lägger alla böcker. Du fightar böcker, jag säger allt. Jag fighter böcker, jag lägger inte. Fight böcker. Ligger med lojt. Ja. Det är så ofta när vi finner eller shit. Släpp mig väck, jag äntligen. Vad kanske det? Fuck! Fuck! Hur får vi allt det där? Så vi dricka smär i löven. Ja, styr. Det är inte det som Levi gör det igen. Nej, jag tror man ska hoppa plantor. Först ena kranen brukar vara det som dröm. Stoppa med som du. Man ska lägga som brukar momentum. Då är vi en hoppa alla. Oh yeah, oh baby. Oh baby. Du spattar spelet. Halt. Hoppa. Wow! Hoppa. Wow! Hoppa. Hoppa Atlar. Wow! Oh my god, so low! No! What? Oh my fucking god, the thing is display of. No! Atlar. No, power! Power! Fight the power, someone! I have the power! Perish, but no. Power! No! Fight the government! Fight the government, someone! The planet, the government! Let's go! If I broke for proper motivation, though. Government! Kill the government! Kill the... I thought just about motivation, that's fair. Finish! Wow. Förfärligt. Hur snäggar man kan få? Jag hade 5-3 och lock shit. 5-3, ja. Myron Heston. Good. Är det Myron Heston? Jo, attackar Myron Heston. Richest donkey alive. No, it's not the richest man alive. No, richest man. Också The till richest man in the the monkey world. cog. Vänstern. Är det inte regen? Shit. Men det är the richest man alive! Ja, Peach! Peach! Shift Blossom! Vi... Okej. Vilket så ofta de haft då? Inte umma. Okej, god! Tack för Andrias! If I shall for others. Jag kinda vill ha mot the richest man alive title, så jag vet inte hur jag ställer söken. Men Levi. Jag vet. Jag klarar det akkurat. Alltså, Jag vet someone. Jag fucking jag vet. är ryker. Det handlar inte bara om pengar, Levi. Kinda? Det handlar helst Hvis om... du kör pengar så shriker someone. Det handlar helst om hopes and dreams. Fuck hopes and dreams. Vi kan bara tjejba. Hopes and dreams. Oh no! Bara tjejpa hopes and dreams. Ja, man. Piranhas Pursuit. Kan pretty much chippa allt Det är vi riktigt att vinna. Mera pengar. For fuck's sake. Mera pengar till Levi. Fucking Okej, man hoppar ut så B, ja? Jag hoppar och sett. Vi slår trappan. Okej, jag gör det bara lunch timing i röven. Fuck, jag hoppar efter tullen. I hop too soon. Sign the shitigaste hoppar över. Alltså, jag räknar alla stämmer. Hur är det också snart som till Det räknar mig, ja. Superregg! Superregg! Alltså. Fuck, man sockar vet det snart. Jag sitter där. Men det är också att delta man hever... Three folk bara smäckar det med honom. Hvis du hever lus, det är som jag vill ha superlus. Lus och smäckar det och du räknar det. Du får gräter alltid. What the fuck gråta? Ja, det är på att göra. Stöj där, det kommer nog tack i. Ja, men det var inte en tapp vi åker med då. Ja, då. Nej! Pierre kom ut. Det är inte så... Richest man alive! Det är inte så Jurassic Park hade. Ja. Och vi är bara trampt. Tid bara. Det är det klart. Trappen. Tror jag. Det är så här. 100 kronor, richest man alive!